Nej, det var mest faktiskt ett gäng grabbar som skojade mycket om sina hårfästen. Och då bestämde vi att vi skulle ta tag i det och göra det helt enkelt. Hej, jag heter Nobar Kino och är civilekonom. Jag gjorde en hårtransplantation för cirka ett år sedan. Den fyllde vi på lite här uppe på gässan och här bak också. Du har fått jättefina resultat. Nej, jag är supernöjd. Ja. Det ser väldigt, väldigt naturligt ut. Jag har valt en väldigt naturlig hårlinje, vilket gör att jag tror inte att det är speciellt många som märker av att du har gjort någonting, eller hur? Nej. Där är skillnaden faktiskt. Jag har gjort det en gång innan i Turkiet. Och den linjen var inte bra, för där såg man. Jag skulle idag inte åka ner till Turkiet för att jag tycker inte det är lönt. Och dessutom så har du en efterkontroll här som man är mycket smidigare. Och hur är det nöjd med ditt hårtransplantskala 1-10? 11. Framförallt är det folk runt omkring mig som tycker det har blivit fantastiskt bra. Ja, det är ju glädjande. Att man ser yngre ut, ser fräschare ut. På något sätt man utstrålar ett annat självförtroende helt enkelt. Hur känner du då? Ja, precis så faktiskt.